hurts so bad when hearts are parted. Oh, heaven knows. Oh, no. Oh, heaven knows. Oh, no. I tried to guard it. It's so hard. It's so hard. It's so hard. Det är mellanrummen då, va? Ja, det är mellanrummet. Så ingenting. Det är jättebra. Det kommer ju typ olja där mellan. Ja, lugna lite. Hur fan ska vi göra med Göteborg? Ska vi ha dekalerna emellan då? Ja, du. Fucking sen med... Måsskit alltså. Ja. Göteborg! Ja. Lite. Ja. Är det inte det? Ja, det är det. Ja. Jag blir så blind. Ja. Jag ska inte bli en sån liten punkkyla. Sexigt. Kanterna. Inte alls farligt. Bara stå med råa blöder. Ser ju... Ja, den här också. Om den hade... Det är en liten hävstång där.
Shit. Du, om vi tar av dem... Ja, det hjälper ju inte egentligen. Oj, vad den... Kolla här hur den buckas ut här. Ja, men det är bara konstigt. Skrut. Så jävla dumt. Nej, det är någon jävla list där. Mats var bara så smäck, smäck. Löser du resten när jag går in och tittar på Cobra? Ja, ta det där.